Välkommen tillbaka alla gamers där ute och till mig Smutsen som spelar Lords of the Fallen till PlayStation 4 som sagt. Och vi dödade ju första bossen här. Vi sprang ju och tog den här portalen. Kolla, det var ju tre kistor i och vi fick ett svärd, brinnande svärd av vår boss. Ser ju lite häftigt ut ändå. Jag gillar verkligen designen på rustningar och vapen och grejer. Det har gjort bra. Nu ska vi springa vidare. Och vi har en väg att gå helt enkelt, vad jag har hittat. I alla fall, det finns säkert mer gömmer, men vi ska springa hit. Som vanligt smyger framåt, det var någon bäst i trappan där såg vi. Till vänster ser det lugnt ut. Här. Verkar inte finnas något speciellt åt det här hållet tyvärr, en liten brinnande flamma. Där är ingenting, här är en till låda, ska vi se det. Ingenting. Fine Castle! Men där har vi en mob här framme. Undrar om vi kan smyga oss på honom. Ja, vad precis det. Surprise! Var precis en tutorial vi fick. There are many ways to deal with increased damage. Surprise attack is one of them. Approach them fast and slowly and quietly by slightly move L forward. Press O if you don't need directions. Jag trycker O. Då smyger vi framåt här. Nej. Och den här var ju ganska tung. Här har vi mob till där framme, så jag ska locka på honom då. Oh Jesus, det var ju en full attack på det här. Det här vapnet var jävligt mycket starkare. Ska vi se. Vi tar den här och hör vad han säger. The three men that were known as the judges parted ways forever. Apart from their common goal, they were very different in every possible way. Three statues were built for them on the square of the judges, displaying the distinct path they had taken. These statues hold a secret, as if it were their heart, but it is retained by the stone. Only the shard of heroes could make that heartbeat, and only an unearthly force could tear it out. Undrar om det där var några ledtrådar eller inte, jag vet inte, men vi hittar en kista här. Kistan hittar vi en massa light armor för The Rogue, antar jag att det var. Jag tyckte det stod någon sån här rogue set. Ska vi kolla. Här kommer jag inte ut. Frågan är om den här ser inte ut som att det är någon väg man ska kunna ta överhuvudtaget. Vi såg ju någon stor bäst här i trappan förut. Han står där. Kom se. Två slag här nere, det här nya vapnet, två som jag enhandsbär, är starkt. Ska se, vi kan fortsätta ner för trappan, vi har en dörr där och vi hade en dörr här borta. Vi börjar med den första dörren då. Open sesame! Upp med kylen. Skölden menar jag. Där står någon jävel. Ta ett tag att svinga den här, men jag tror nog det är värt det med den extra attacken. Styrkan man får, alltså vapnet är ju visst mycket långsammare, men man gör fan så mycket mer skada. Jag tror jag kör. Okej, nu tar vi försiktigt här nästa rum. Jag står här och gömmer sig. Jag kan inte vara någon väg. Ja, okej, en kista. Open! Sparkar vi upp den här även. Take. En monkstaff. Tror inte av en till scroll. Ah, där rör sig. Hallå? Hej på dig. Wow, smacka blam. Smacka blam. We can't stand against such forces much longer. We must find a place to hide. A place with walls and soldiers, mighty Antanas. We will be on our way. Please prepare for a few dozen refugees. Mycket scrolls man hittar som pratar. Ja. Man kommer ut på andra sidan här, den andra dörren helt enkelt. Kolla! Vänta, kan vi... Undrar hur man kan hoppa här, kan man göra... Man kan springa fort genom att hålla in A. Kolla! Haha! Vad är det här för något då? Northern Monastery Wing Door Key. Okej, okay, jag har inte hittat någon dörr där som det står locked på, men intressant. Då kanske det finns ett sätt i början där, jag såg ju någonting cirkulera ovanför ingången där. Undrar om då kanske det finns en väg dit. Okej, okay, man ska springa fort och sen...
Okej. Då vet jag det, att man kan springa fort också. Jag som springer långsamt. Ja, men där ser saker helt igen. De wielded power beyond our understanding. They fought fiercely and they blindly followed the god. They tried to talk to them, reason with them, they were. The lords did not come for discussion. They came to serve him. Lead the Rogar army against the humans. Jag missade första slaget. Jag trodde det var helt 100 på att jag skulle träffa. Cleric. Medium. Ja, vi ska skita i den. Då ger vi oss ut. Här hade vi. Missade rulla på. Ja, vad fan. Springer inte så. Då öppnar vi. Liv stod det. Då är det nytt område nu. Next hint. Heavier. Ja, just fan. Måste inte glömma vår timer. Jag vill inte ha för långa avsnitt. Det tar sån jävla tid att rendera. Jag tjatar om det, men jag vill bara upplysa att det tar en jävla tid. Medan det är landning här så kan jag ju passa på att stoppa start. Så. Check på den! Uns. Åh, smackar med den på skölden där. Så. Där står en kille där. Här till vänster har vi bara en liten portal, eller? Nu stod det X. Åh, oh, varför sa jag A för X? While sprinting, quickly press X for a long jump or R2 for leaping attack. Okej. Okay. Kanske jag ska pröva den här framme. Vi ska inte uppgradera någonting. Vi vill inte bli av med... Okej, okay, you can save your progress without losing your bonus experience money. Just hold down L3 when using the checkpoint. Your health and your potions will not be replenished in this case. Okej. Okay. L3. Okej, okay, ja, skitsamma. Jag trycker L3. Jag vet inte fan vad om det händer någonting. Vad ska vi se? Ska vi försöka göra en leap attack på den här då? Oh shit, vad jag hoppa. Tog du vägen? Sopa ner den. Nu ska vi kolla de här framme. Aj, kolla! Här har vi en stor kille. Ska vi försöka... Kan jag locka på honom nu? Jag gjorde inte så mega mycket skada. Nu har jag ju 3 mobs efter mig här. Shit. Yes! Den här var fin. Trycka ner igen. Aj, den här gjorde mycket skada. Ah, men vad fan! Stora jävla bäst. Död åt dig. Ja, nu måste vi dricka en potions. För den där gjorde jag riktigt jävla dåligt. Okej, här finns någon väg bakom. Jag undrar vart den här leder. Den leder ner här. Fanns det ingenting här? Fan, luris. Jag springer upp här. Till vänster. Här har vi en stor grind. Help me. Okej, du gör väl det, ja. På något sätt. Här står en kille. Kan vi inte locka på honom ännu? Där, nu. Yes! Slaget tungt och ett lätt slag, så gick han ner. Soft. Ja. Om jag säger så här. Åh, trevligt, en char. Runes. Magical runes were mysterious before you can use them for crafting. Someone needs to help you by breaking their protective seal. But wait. Just för Sidruns 2. Ja, jag förstod inte mycket av det där. Här hade vi en lever, tror de kallas. Lever. Ljusa den. Pull it! Det låter som det är någonting som åker upp. Som någon grind öppnar sig. Schysst. Då springer vi ner här. Grind öppnar sig. Men jag tror att det där är continue with the story. Och vi hade ju något ställe här till höger. En trappa till vi ska upp på. Här stod en till jävel. Kom igen nu. Sånt tar jag. Ett hårt slag på dig. Backa undan. Öppna skölden fort. Aj, shit. Fan vad långsamt jag svingar ibland. Upp med lite energy.
Så nu tog. Och! Yeah! Perfect! En liten backstab-grej där. Vad fick vi då? Marauder Great Axe! Schysst! Fick vi hans vapen. Nu känns det nästan som att vi ska gå in och kolla här. Nej. Strength requirement, physical damage 47 bara. Väger lika mycket, kräver mindre energy. Strength scale 6% attack speed 100. Jag vet inte om det är lägre eller högre man ska ha. Det måste vara lägre. Critical damage 90%. Nej, vi kör vidare med den här. Jag tyckte jag såg en lever här. Vi tar den också. Pull it. Okej, här ser vi ner på bron. Står en massa flurries här. Det ser ut att stå tre stycken där. Vi har en gubbe där borta. Yes. Run for it. Ska vi prata med den här dudesen här då. Hur mår du? Talk. You. Help me. Please. What happened to your hand? Spider venom. Burns like Adir himself touched it. Rip the wound and suck the poison out. Too late. It already spread. There's only one way to stop the venom. Separate the poisoned limb from the body. You want me to cut my arm off? You're a madman. You will see the judges soon then. I can't. I won't. It's in your hands. Ha! Och nu kom spana i vapnet fram också, schysst. Banana också. Ska vi hugga armen av honom och få honom antar att leva? Eller ska jag inte göra det? Och så dör han. Nej, klart. I'll do it. Right. Fuck it. On your head be it. Schysst yxan hade på. Ja, vi fick inte se det där blodstänket och det, men... I owe my life to you, stranger. Wait. You're not one of the monastics. The markings on your face. A gift from the court. A reminder of my sins. Please, put the axe down now. Kolla. Han har en stump till arm. Ja, det var ju rätt schysst. Okej, find yourself a healer. Jag är lite snäll mot honom. Tror jag säkert någon nytta av honom sen. You won't hold long in this state. I am the healer monk here. And yes, I see the irony of the situation. You must have supplies. I do. They're in the laboratory, but the place is full of Rogar beasts. It's no use. I won't make it there in this condition. Okej, ska jag vara snäll? Jag håller honom vid liv. Take here, this potion. Take this one. Fick jag 500 XP för det också. Det var ju en schysst liten bonus. Är han i liv nu eller? Thank you. If we both survive to see the Keystone Citadel, I hope our paths cross again. Okej. Okay. Intressant här. Här har vi ju dörr, väg att gå. Vi tar honom först här nere för att han bara stod där och softa. Nej, ingenting här. Take. Consumables. Energy shard. Okej, då kollar vi här då. The door is blocked from the other side. Jag undrar om det är likadant här. Nej, här kunde vi komma ner. Jävlar mycket blodstängt här. Han ser ut att vara huvudlös. Ner. Ser ni att det rör sig? Det är en spindeljävel. Åh, det är spindelväv. Schysst. Mitt i kameran här. Kanske inte det bästa stället att ha ett långsamt vapen på. Spindlar är av erfarenhet ganska snabba små kryp. Alla tycker ofta när man kommer och ser så här att det är mycket pilar överallt som sitter fast i soldater och det liksom, så känns ju ganska brutalt slaktade. Jag har inte träffat några som skjuter pilar. Nu ser jag sitter... Nej, det var spindelnät på vägen. Jag tänkte se att det sitter pilar i vägen. Vad fan? Flytta på det. Är det en kista här? Open! Vad har vi? Får vi tag i nu då? Take. Fick vi
Hotblood setet är på väg att börja då. Men det är light och jag kör ju heavy. Här hittar vi någonting till att plocka upp. Energy charge. Gå ner då. Här finns det en väg till vänster. Här har vi värsta snubben. Ska vi se? Nej! Backar vi bak. Så nådde jag fram. Ett slag slog ner honom. Jag missade ju första starka attacken. Här fanns det ingenting varken åt vänster och höger. Vi har en väg att gå som vi sprang förbi. Här står det någon prälle. Till präst. Hoppas inte han också blir förgiftad. Någon måste jag ju döda. Jag vill inte liksom ge bort alla mina potions till de här dudesen. Så kommer vi ut här igen på samma ställe. Jag tror det. Det kändes som att vi har gått runt. Jajamensan! Nu öppnar jag den. Ska vi kolla här. Han verkade ju bara vara gömma sig. Hello. You. Get away from me. Don't hurt me. I've no mind to take your life. No mind to take your life. You have my thanks. But understand your markings. Your face. You frighten me. There are demons infesting the whole of this place. There are demons infesting the whole of this place. Flee if you wish to live. Everyone took refuge in the Citadel. Antanas, our leader, gave oath that he would mark the way to the remaining entrance. But I can't follow the signs when the whole place is teemed by those monsters. I'm trapped. I'll keep an eye on the markings. I'll keep an eye on the markings. Listen carefully. This trinket will help you discover Antanas' markings. There are three signs I know of. Please find them. Return to me as soon as you locate the signs Antanas left for us. If you help me, I'll give you something of interest in return. Okay. Guide of Antanas. Nu ska vi ju in. Kolla vi här. This trinket makes Antanas hidden signs visible for his followers. Den tar vi eftersom energy, vi har inget sånt ännu. Okay. Marking signs. Ja, det var ju lite kryptiskt det där. Jag fattar ingenting. Nu ska jag Kasslas is alone and wounded, find him before it's too late. Men vi hade någon väg att gå här neråt. Jajamensan. Vi tar upp med skölden. Ingenting vänster och höger. En dörr här. Open! Okej! Okay. Det känns som att vi är bredvid själva, vad heter det? Övergången här. Sealed room. Vi har en dude där framme. Han som ligger där, han kommer säkert vakna upp till liv när jag kommer nära. Så jag är med på det. Så får vi på en, nej, två. Så jag fick honom på tillbaka svängen. Nu har vi en peelbox-skytt här. One-shotar honom. Gå bakom. 25 XP. Okej, man får XP när man kommer till ett nytt område. Du var väldigt glansig, så jag trodde att du skulle ha något roligt med det. Inte. Nej. Ja, jag fortsätter. Vi kommer ju till andra tornet här med. North Watchtower. Anybody here? Jag ser rörelsen ner till höger där, så det är någon här i alla fall. Fortare. Och rollar runt. Kling, kling, vasar och skit. Bord och bänkar och allt går sönder i min väg. Och eftersom jag ser att det rör sig här så försöker vi. Har jag, nej, lockad. Så, kom igen nu. Soppa på honom. Han hade nog sköld där också. Ja, det hade han. Han använde den. Ja, ett snabbt tryck på X då hoppar man bakåt också. Schysst. Ska jag försöka komma ihåg. Mycket man gör på X. Här har vi en scroll.
Ska vi lyssna på den? Ninth night on watch. How could the Rokar get inside the sacred walls of Keystone? They appeared out of nowhere. The graveyard is swarming with them. I need to alert the others. Okej, han vaknar något monster till liv. Så. Ja, 1,4 bonus. Det är bra. Nu ska vi se. Ska vi såg att vi fick någonting här. Resistant Char. Vi fick någonting här också. Sealed Rune. Okej. De här bänkarna och det, de tror jag inte droppar något. Men det är bara för att det går att förstöra så väljer jag att göra det. En kista med någon vit symbol framför och undrar vad... Open the chest by putting a rune in the slot. Okej. Självklart. Och sen tar vi den där då. Medium or live elements. An attribute point shard. Okej. Open. It's locked. Jag fick ju en nyckel, men den var tydligen inte dit. Borde ju varit promptat och sånt för att jag skulle använt nyckeln. Ja, då har vi... Går vi upp då. Står en kille och tittar på mig. Så! Ah, skit. Skulle ju vilja ha lite mer energi, för här vapnet drar. Oj, jävlar vad schysst. Pose han fick! Fan vad schysst pose han fick. Han bara står och lutar sig tillbaka. I'm relaxing and dead. Halleluja. Schysst pose. Okej, okej, här, det här är tillbaka. Där bort uppe står ju prästen mitt i gången. Så här är vi tillbaka. Men det ser ut som att... Får inte nu kan jag locka honom. Så. Ska vi försöka springa fort och göra ett hopp på honom. Så här. Nej, jag blir disrupted eller så viffar jag den här jävligt fett. Så, en till då. Så. Just en kista. Open sesame. Symmetry! Nu fick vi mer armor här för mig. Heavy! Jag har en jävla tung tank. Vi fick någonting där. Sealed room. Ja, då kollar vi in armor då. Vi har medium armor. Här har vi heavy armor. Den är mycket tyngre. Jag har 0,5 extra jag kan ta. Så det där vet du fan. Den är 0,75. Då kan jag inte bära den. Då måste jag plocka upp någonting. Men... Jag slänger på den. Chesten var en styrka mer. Den var ju mycket starkare. Men vi kan ju jämföra här. Physical, ja. Det är ju självklart. Kollar vi handsken. Vi har ingen handske på oss. Vi måste plocka bort den. 1,25. Slänger på skorna då. De var mycket bättre. Skölden väger... Den var inte det vi fick. Jag tror vi får göra så här. Jag behöver plocka bort. Jag plockar bort hjälmen då för att komma under. Kolla. Ser han inte lika grym ut? Jag tycker hjälmen gör... Åh, fan, solen. Jag ser inte så mycket på honom. Så. Jag tycker hjälmen gör rätt mycket för karaktären faktiskt. Jag tyckte när jag gick ner här till höger undra... Nej, det ser bara ut att vara någon brinnande inne. Jag tänker i fönstret där om det var någonting som roterade om jag hade missat någonting. Jag tror jag gjorde det i början, inledningen. Där nere gick vi upp och det finns ingenting på här när det var en brant. Yes. Men då känns det som att vi har en väg att gå vidare på. Kedjor där inne som dinglar fram och tillbaka. Där borta ser det ut att vara någon save point. Jag tycker det här är ett ypperligt tillfälle att runda av det här eftersom... Ska vi försöka hålla dem så korta. Vi kan börja... Dricka en potion här då så att vi får full hälsa så vi har bra förutsättningar i nästa avsnitt. Tack för att ni tittade. Det här är del 2 av Lords of the Fallen. Och jag säger som brukligt, game on!